Och dagen kommer då vi ska prova den här Black Widow. Dark Chili Chocolate. Och det är väl spår av Naga Chili pulver. Det är lite fin knuten här. Vi fangar vi på och så får skiten överstökad helt enkelt. Den är väldigt broken. Sådär. Det ser väldigt ballt ut. Det ser tung. Den är lime. Står det något om den lime? En lemon. Se där. Men det är väl ingenting att börja bråka om. Hej på er och välkomna. Väldigt, väldigt maffig idé. Så jag vet inte sjuttsigen om jag kommer orka här. Nej. Väldigt. Väldigt maffig. Jag tror nämligen att det kommer bli alltså, tråkig. Ja. Nej. Nej. Den här skulle jag kunna faktiskt bjuda kompisar på som också tycker om att äta starkt. Eller vill prova på. Ja. Nej. Jag känner nu att det här kommer bli en extremt tråkig video. Så jag kommer göra så här. Jag kommer stoppa tillbaka nu. Känner jag. Visst. Men kastar jag choklad överallt. Den var god. Men väldigt maffig i brimmet nog väldigt snabbt. Viss hetta är det. Jag tror att det var de som inte lika van som eller förstörd som jag är, så skulle de nog tycka att det här blir något jobbigt om de skulle prova på att äta det här.
Nej. Jo, nästa gång. Nästa gång. Så får faktiskt ni bestämma vilken jag ska prova. Om ni nu väljer senapen så är det tanken att jag ska försöka ta en tesked. Jag vet inte om det här är farligt än, så bara äta rakt av bara. Jag vet faktiskt inte. Om ni vet om det är farligt så skriv det gärna i kommentarsfälten. Eller om ni tycker att ni kanske vill se den här istället. Den här hittade jag faktiskt på ICA Maxi, gjorde jag. Scorpion Inferno. Det här var tydligen det starkaste som de hade på hyllan. 40 ml. Så ni får skriva i kommentarsfältet om ni vill se nästa gång till, om det blir senap eller om det blir Scorpio Inferno. Skånsk chili. Vi får skriva det i kommentarsfältet. Senap eller skånsk chili. Och så tar ni hand om varandra.